Där fick jag. Ja. Ja, Conny. God morgon, god fredag morgon, eller god fredag middag kanske jag ska säga snarare. Ja visst, klockan är ju ändå runt 12 här nu. Ja. Men visst, god morgon själv. Jag är ju ingen morgonmänniska, alltså för mig är det helt typ morgon. Ja. Ja, fantastisk vecka det har varit ju. So far liksom. Så den är inte riktigt slut än. Nej. Nej. Och så har vi ju helgen också. Ja. Ja, det verkar dra ihop sig alltså. Ja. Det verkar dra ihop sig. Mm. Ja, det finns lite att prata om det. Ja. Faktiskt. Det. Mm. Både inomskärs och utomskärs eller på så här. Ja. Ja, det skär sig bland kobbarna skulle man kunna säga. Så kan man också säga. Ja. Det är den 20 oktober 2023. Det är fredag. Och som alltid på fredagarna så är det dags för ett fredagsmys. Ja. Mm-hmm. Mm. Och ja, jag vet inte egentligen. Jag la upp en bild här just på Mohammed bin Salman. Ja, han är mysig. Ja, faktiskt. Ja. Tycker jag nog att han är en, vad ska vi säga, en fanbärare för sekulariseringen av sunnisekteristisk islam. Alltså. Absolut. Det, han. Ja. Mm-hmm. Han går i täten vad det gäller i det. Det där gör han, ja. Och ja, det är inte Kadyro som gör det. Nej, nej, han är mer inriktad på radikalen om vi säger som så. Ja. Mm. Och Erdogan, han gör inte heller det. Nej, men han går på bredden liksom. Mm. Sådär. Och Mohammed bin Salman, han är mera åt det här att det konstiga extremistiska som infördes vid 20-talet där har inte haft någon bra effekt alltså på samhällsutvecklingen där med wahhabism och såna grejer. Och, ja, det är alltså 1920-talet. Ja, det är 2020, precis, så det är ju ett tag sedan. Ja. Okej, vi börjar 100 år bort så ska vi se här vad vi kommer. Vad vi kommer. Två timmar. Ja, ja, men det är fantastiskt. Alltså, vi måste börja så här helt enkelt nu. Mm. Och ni ska ha det allra största av tack för att ni är med på den här resan som resedeltagare, eller vad vi ska kalla det för. Det kommer en del riktigt speciella saker idag. Mycket, mycket, mycket märkligt. Och det är nog ändå så att det här folkbildningsprojektet ligger ganska nära nu att börja bryta igenom på olika håll och kanter. Mm-hmm. Det måste man nog faktiskt tillstå alltså. Ja, jag ser inte emot det intrycket. Ja. Nej, nej. Och de här... Men... Ja, säger du. Ja, med det är sagt. Så samtidigt så är det så också att jag har fan tyckt länge att det måste ju bryta snart. Det, ja. Mm, det blir lite grann av så att säga självöverskattning och att göra sina egna utbildningsinsatser eller bildningsinsatser eller då upplysningsinsatser till bättre än vad de kanske har varit. Det får man nog acceptera att det, ja, man tycker man har varit så duktig och flitig och sådär och man har uppenbarligen inte varit så duktig och så flitig som man inbillar sig med hänsyn taget till det resultat som man har uppnått, så kan man säga. Mm. Och det ska man så att säga ha en viss kvarstående ödmjukhet inför. Alltså. Man ska ha medvetenhet om det i alla fall. Ja. Att berätta det här om Ivar Kryger. Att förneka sin egen frustration för att det går långsamt, det är inte... Man har ju liksom inte identifierat problemet tillräckligt klart för sig själv helt enkelt. Det är väl så man kan uttrycka det då också. Mm. Mm.
Och det händer ju massa konstiga saker, och Mohammed bin Salman, han är ju i, så att säga, ja, mitt i roten till det onda, skulle man kunna säga. Kan man säga. Mm, den här centralt placerade. Ja, Mellanöstern där med Israel som konfliktmotor, eller momentskapande konfliktmotor. Mm. Ja, det är ju bara konstaterat, utan Israel hade inte varit så mycket bråk där nere, troligtvis. Nej, det hade det troligtvis inte varit. Det, innan, det är ju ändå Israel som alla är superandra nere. Ja. Liksom. Och att det är samma gäng bakom skapandet av Saudiarabien, kungadömet Saudiarabien, som bakom skapandet av staten Israel, kanske borde få någon att möjligtvis reagera lite. Och möjligtvis kan man ju reagera lite över att det är den israeliska underrättelsetjänsten som har etablerat Hamas, alltså. Mm. Så kan man för säkerhets skull lägga till att det är samma intressen som skapade wahhabismen. Ja, inte det konstigt det här? Jo, det är märkligt. Det ser ut som det skulle kunna vara varit planerat. Det ser oslumpigt ut. Ja, lite sådär. Och nu... Och man kan väl säga så här också, alltså, när det gäller dagens terrorism, om du tar ett stort skämt. Alltså, kom igen nu. Skulle det föreställa organisk tillväxt? Det vi har sett på 2000-talet. Vad gäller islamistisk fundamentalistisk terrorism? Något mer välorganiserat och planerat. Det var det länge sedan människan såg. Mm. Ja. Men bara det att amerikanska staten eller statsmakten i en eller annan form återkommande finns inblandad i det här, och att det i sin tur bygger på att man har, så att säga, ja, alltid haft en väldigt stor fördel i form av informationshanteringen i det världen, eller i det moderna kriget. Ja, man kan... USA är ju den vita handen. Liksom. Ja, det är en verkställande hand liksom. Ja, visst. Det är som orkerna i Sagan om ringen, den där som har i pannan liksom. Mm. Ja, visst. Ja, det där är märkligt faktiskt. Hur det kan bli. Nu har Greta tagit ställningen. Hon står med Gazas, har hon en skylt där och visar upp. Och ja, vad ska man säga? Står med Gaza? Ja, men jo, menar hon, står hon med Hamas, är det hon säger? Nej, det vet jag inte. Nej, jag det vet kan inte man heller. Tolka det som, men Gaza är ju en geografisk yta, så jag vet inte. Jag, hon kanske, ja, hon kanske menar att hon står med den palestinska befolkningen. Kanske. För Hamas och den palestinska befolkningen måste ses som två separata företeelser i tycker det här. Och inte minst i ljuset av vem som har skapat den där konstiga organisationen som aldrig har begripit sig på indirekt eld på hela den här långa tiden, alltså. Aldrig talat som granskastare. Och när de gör sitt första framgångsrika här, ända sedan andra världskriget, har man varit noga med att poängtera att det beror på att de här Hamasisarna, de har helt enkelt bytt till Huawei-telefoner. Åh, den dö. Med smör på, jag vet inte. Och dessutom så tar det då 6 timmar innan Israel agerar. Runt ett område där om en kanariefågel släpper en färg så smäller det. Ja. Det är inte det konstigt? Ja, det är jävla uppehållt som helt enkelt. Ögonen i själens spegel, hävdar Sebbe Nordell i avseendet då med Greta. Och det är väl inte omöjligt, alltså, att hela Greta är en lång teater. För hon har gjort en sagolik karriär på alla möjliga sätt. Och tänk bara att Donald Trump nedlät sig till jävla snorung från Ockelbo, liksom. Eller var fan hon kommer ifrån. Ja. Det är konstigt det här. Vilken karriär, alltså. Mm, det får man fan till sig. Jag har för mig sagt det någon gång att det har inte ens funkat i en Disney-film. Nej. Och tänk hur mycket... Men i verkligheten funkar det. Men tänk vilken uppbackning hon har haft ifrån Investor också. Det är fantastiskt. Man får nästan intrycket att om nu då är olika parter i målet då, det här med Investor och Donald Trump, om vi
antar att Donald Trump inte ljuger då när han säger att han bekämpar den djupa staten. Så, djupa staten, ja, det är klart att Agrell erkänner att den finns, men samtidigt så vet jag inte i Sverige kanske då. Och skulle de här globalistiska intressen i så fall vara några stycken då i Sverige, så kan det väl inte vara Investor i alla fall. Nej. Men hur som helst spelar det ingen roll eftersom det inte går besegra. Nej, nej. Eller också så hade han dem i örat redan för länge sedan. Det är ju en variant. Ja. Man vet ju inte om det är planerat på det viset. Nej. Vad konstigt alltså. Ja. Man kan ju tycka att om någon har planerat det, så borde de inte ha sagt till. De har hållit det hemma. Ja. Ja, jag borde sagt till allting. Så folk som inte fattar någonting om vad som hände skulle förstå allting. Fortfarande inte fattar någonting om vad som hände. Och då var det sagt. Ja. Och så då kan de som har sagt att det där spelar ingen roll, det vet jag ingenting om. Så, och det där spelar ingen roll, då kan de sen hädda efter säga, ja men det där har du ju redan sagt, och det spelade ju ingen roll för mig. Nej. Ja, det är ju jävligt konstigt, är det inte det? Faktiskt, måste man säga. Mm. Ja. Det är en konstig värld vi lever i. Ja, och det är dramatiskt värre, förstår du. Oh. Ja, men jag tror vi tackar det först, va? Innan vi glömmer bort. Jag har redan gjort. Nej. Jag vet inte, men du får gärna tacka er. Jag tackade ju för gåvor på Swish och Patreon. Ja, men de har kommit så långt. Det var som vanligt att börja. Ja, och så kanske. Oj. Nej, nu säger vi tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och att ni hakar på telegramtjänsten, så har vi inte glömt bort det. För det är oerhört centralt det här nu. Alltså att vi håller ihop det här i den riktning vi nu färdas i utvecklingen. Mm. Och det är dramatik på hög nivå. Och SVT säkerhetsreporter ifrågar då om gripanden. Ja, jag noterar också det. Ja, grannar säkerhetsreporter. Ja. Är han säker på att rapportera? Eller rapporterar han med säkerhet? Eller vad? Ja, jag förstår inte. Så många frågor som lite svår. Dramatiskt ingripande polisen använde distraktionsgranater. Det vittnar det gripna parets grannar om, säger SVT säkerhetsreporter John Granlund. Och ja, det finns något som åklagaren kan besluta om när det finns misstanke om att personen som ska frihetsberövas kan förstöra bevis, säger han. Och det där är ju lite speciellt. Men då, vem är den här figuren egentligen, tror jag? Det är ju massa spekulationer kring det där. Mm. Ja, dels tycker jag är jävla speciellt att de skriver distraktionsgranater överhuvudtaget. Det kan man ju... Ja, jag tänker på Skavina här om sisten som... Mm. Ja, till exempel så. Men sen, för, ja visst, för att lämna artikeln så... Det har skjutit ut faktiskt. Men visst, för att lämna den så, det är mycket spekulationer om vad den här lilla är, ja. Mm. Ja, tänk om det är någon känd från media. Det skulle vara ju för jävla dumt alltså. Då kan man säga att den militära trovärdigheten går lite, ja, den går lite sydvart då, helt enkelt. Ja, den följer med UBs paradtåg. Ja, med stolthet alltså. I Niger förhindrades försök att befria den tidigare presidenten som var i arméns förvar. För det var en grupp legosoldater och legioner av utlänningar inblandade som alla arresterades. Bakom försöket att befria den förre presidenten står troligen Frankrike, som skulle kunna använda sin marionett för att slåss mot den nya militärregimen i Niger. Men något gick fel. Kan det vara informationshanteringen, tror du? Det skulle kunna ha något med informationshantering att göra. Alla blev gripna. De var förberedda alltså. Det verkar onekligen så. Ja. Ja. Då känns det som ett planerat också. Ja. Ja, vad konstigt. Planerat, arrangerat, regisserat. Vad är det för lumpna typer som håller på med sånt? Och inte talar om det innan. Det, om de hade talat om det så hade de ju sluppit det där försöket. Sant.
Ja, som sagt, det är fredag och ja. Är det, ja, och när det är fredag, då får man himla med ögonen. Ja, det får man göra. Så är det. Det får man göra annars också, men nu gör vi det extra. Ja, men just på fredagar. Ja, precis. Alltså, Ukraina uppmanar sina medborgare att omgående lämna Libanon. Det är ja. Mm. Libanon är konstigt, de har ju reviderat centralbanken och allting. Det har de gjort. Undrar om den finansierar terrorist. Nej. Något lätt inblandad eventuellt möjligtvis. Den före detta premiärministern då, när man var president, Hariri, där vapenhandlarfamiljen, kompis med svenska kronprinsessan Victoria. Då är det. Speciellt alltså. Ja. Med ögonen runt om i världen på en omröstning i FNs säkerhetsråd om huruvida man ska söka vapenvila mellan Israel och Hamas, kan en mindre efterlängtad händelse från rådet visa sig vara ännu viktigare om konflikten vidgar sig. Resolution 2231 från FNs säkerhetsråd upphörde att gälla i förrgår då, noga räknat, alltså i onsdags. Ja, den 18 oktober. Resolutionen antogs 2015 som en del av en gemensam övergripande handlingsplan, mer känd som Irans kärnkraftavtal. En av nyckelkomponenterna i bestämmelserna i resolutionen var ett förbud mot överföring av missiler, drönare och relaterad vapenteknik, alltså bärare till laddningar till exempel, då, till och från Iran. När resolutionen löper ut är Iran nu fritt att skicka och ta emot dessa vapen, skriver Zero Hedge. Och det kan ju bli lite olyckligt i det här läget. Ja, inte för Iran. Vilken tur de hade. Ja, det hade de, ja. Mm. Omständigheter och förberedelser i de sammanhanget. Ja, det är ju det. Och det tror jag faktiskt några av de här kan känna till alltså. Faktiskt. Ja. Och vi ska också tacka för allt beröm vi fick för förra myset. Folk tyckte det var trevligt när vi så att säga höll dialogen lite djupare och mer resonerande i olika sammanhang kring det här. Och det slog an väldigt hos många människor faktiskt. Måste jag säga, jag har fått många, många påminnelser om det. Och det är jätteroligt att konstatera. Det drar ihop sig helt enkelt. Och vi kan väl kallt konstatera att ju mer det dras ut på tiden, desto sämre är det för den djupa statens finanser med situationen och den amerikanska kongressens tillstånd alltså. Och för att bara inte tala om situationen med den här våta drömmen och ställa USA på krigsfot, va? Utan en kongress. Det är så där enligt konstitutionen att göra det. Det är ju konstigt. Undrar om någon har tänkt på det? Ja, det är ju någon som har en himla massa otur nu. Ja, eller ska vi säga, det är något perspektiv på världen som har en himla massa otur nu. Ja, så kan man säga. Alltså, svordomar och hot. Kaos kring USAs talmansval. Svenska Dagbladet alltså. Idag, nu morgonen. Och han är stjärna i konservativa medier. Deras älskling, säger den tidigare talmannen och numera avhoppade politikern Paul Ryan om talmanskandidaten Jim Jordan. Men vi får se. Det verkar finnas tillräckligt många som värnar institutionen för att stoppa honom. Paul Ryans kommentar till webbtidningen Politico sätter fingret på det kanske största problemet i talmanskapet i USA. Representanthus. Just nu alltså. Splittringen inom republikanerna. Det verkar vara som större delen av demokraterna tror det ska bli krig också. Av någon anledning. Typ 75% av demokraterna tror det. Så konstigt. Vill tror de eller hoppas? Nej, de verkar inte vilja hoppas. Sprickan löper främst mellan partiets
mittenorienterade traditionella medlemmarna och den mer högerextrema Trump-trogna falang som Jim Jordan tillhör. Det senaste dygnet har den omstridde Jordan minst sagt krumbuktat, vilket komplicerat det sköra försöken att få representanthuset ur sitt limbo, får det bli heta här då. Sitt limbo. Ja. Tillstånd. Först hette det att han inte ställer upp på en inplanerad tredje talmansomröstning utan satte sin kandidatur på en form av paus. Syftet var att ställa sig bakom ett förslag att ge den temporäre talmannen Patrick McHenry, vars enda uppgift är att utlysa voteringen om ny talman, utökade befogenheter. Dessa skulle gälla tills i januari då Jordan hoppas att samla tillräckligt stort stöd för att vinna talmansvalet. Ja. Men några timmar senare efter ett stormigt partimöte bakom stängda dörrar meddelades att planen kollapsat på grund av bristande stöd. Och lite senare hette det att Jordans talmanskandidatur fortfarande var på och att en tredje omröstning kan komma att äga rum under fredagen. Till det här ska vi lägga att Jim Jordan själv säger att han tänker lägga tiden på att prata förstånd med de här 20 som ja, verkar... 22 blev de ju sist. Först från 20, ja. Sen 22. Han tänkte lägga energi på under dagen med att prata om, med de här då. Ja. Och ja, det äger alltså rum idag då. Jag tänker ställa mig i kammaren och få rösterna och vinna den här kampen, sa Jordan enligt nyhetsbyrån AP. Och poängen är ju alltså, ju längre tiden det drar ut på tiden, desto sämre blir det för den djupa staten, och då sämre blir det med finansieringen för Ukraina och Israel och så vidare, och alla de här pengarna som tvättas fram och tillbaka hit och dit. Det blir... När pengarna inte kommer fram, då blir det fan tjurigt i maskineriet. Det är bara så. Mm. Vad som är smörjemedlet i den här världen är inte så svårt att förstå. Det gäller det här med. Så är det. Det är ju trots allt som så att någon har sagt att det är ju ändå pengarna som styr politiken. Va? Ja. Det var Jordan och hans kollegor på högerflanken som i början av oktober tvingade bort den förre talmannen Kevin McCarthy genom en historisk omröstning. Skälet var främst kritik mot att McCarthy samarbetat med demokraterna för att få till en budgetlösning. Ja, det här ekonomiska systemet är ju vad det är i sitt tillstånd och till sin karaktär och natur. Det är ju bara så. I förra veckan nominerade partigruppen först majoritetsledare Steve Scalise från Louisiana till talman, men han hoppade av när det stod klart att han inte kunde samla tillräckligt stöd. Fram klev Jim Jordan, ordförande i justitieutskottet, medgrundare av den ärkekonservativa frihetsutskottet Freedom Caucus. Tidigare brottare och en person som inte medgett att Joe Biden vann presidentvalet 2020. Den senaste veckan har Trump-lojalisten Jordan satsat allt på att vinna talmansposten. Något som enbart kräver enkel majoritet, men i den första voteringen röstade 20 partikamrater emot honom, i den andra hela 22. Inget tyder på att stödet ökat inför en tredje omröstning. Vet du vad? Jag tror han kan vinna det här, som jag sa förra gången redan. Han kan vinna det där på en gång om han vill alltså. Det är nog inte helt omöjligt. Nej, jag tror de här... Det här ska nog takta med... De här rhinosarna, de är nog inte värda sitt salt riktigt ur ett rhinosammanhang, om jag säger så. De ska synas. Man kan väl säga att de där lirarna lär nog få problem med sin återvåld, kan jag misstänka. Ja, så kan det vara, ja. Jag tror deras väljare ser det. Representanthuset samlas igen vid 16-tiden och svensk tid, innan dess planerar Jim Jordan en presskonferens. Det blir riktigt fredagsmys alltså. Republikanerna har 221 av kammarens 433 besatta platser, 2 är vakanta, vilket innebär att nästa talman måste få 217 röster och således bara har råd med 4 avhopp. Alltså, de senaste dagarna har en sällan skådad övertalningskampanj signerad Team Jordan pågått. Ledamöter vittnar för nyhetskanalen CNN av alla hedervärda
ja, avlopp, vill jag få säga. Men om attacker och varnings-sms och vissa av dem är svordomar, vet du vad. Och dödshot också. Aj. Det har fördömts av Jordan själv som fel och något som inte ska hända någon, enligt CNN. Mm. Parallellt har knivar vässas för en alternativ lösning. Jaha. Michigan republikanen och pensionerade generalen Jack Bergman. Varför Bergman alltså? Har sagt att han är redo att bli talmanskandidat enligt USA Today. Flera andra namn florerar. Oavsett lösning brådskare, utan talman ligger representanthusets arbete nere och det är ett stort problem när viss stöd till Israel och hjälppaket till Ukraina är på gång alltså. Och den 17 november måste ny budgetlösning vara på plats, annars riskerar USAs statsapparat att stängas ner. Vad konstigt. Nog inget som den djupa staten är bekänt av. Nej. Faktiskt alltså. Juristen och Ohio-republikanen Jordan har suttit i kongressen sedan 2007. Han är ordförande i justitieutskottet och var 2015 med och grundade ärkekonservativa Freedom Caucus alltså. Som bland annat motsats i uppgörelse med demokraterna om statsbudgeten och höjningar av USAs skuldtak. Liksom sina kollegor i frihetsutskottet anser Jordan av princip och med hänvisning till USAs grundlag, konstitutionen alltså, att människans frihet är det viktigaste i samhället. Därför förordas en liten statsapparat med låga skatter och minimal inblandning i medborgares privatliv. Det är också socialt konservativa. Många motsätter sig abort och samkönade äktenskap. Mm. Jordan är en av 139 representanthusledamöter och röstade emot fastställandet av Joe Bidens valseger den 6 januari 2021. Samma morgon innan Donald Trump höll ett politiskt massmöte och innan vissa av åhörarna stormade i kongressen talade Trump och Jordan i telefon enligt dokument från kongressutredningen av attacken på Kapitolium. 5 dagar senare när Trump fortfarande var president fick Jordan ta emot en frihetsmedalj vid en ceremoni i Vita huset. Jim Jordan föddes i Troy i Ohio 1964. Han har trippla examen i ekonomi, pedagogik och juridik. Parallellt med studierna brottades han och korades 4 gånger till delstatsmästare. Jordan har jobbat som brottningstränare och varit delstatspolitiker. Han träffade sin blivande fru, konstläraren Polly Jordan, när han var tonåring och brottades mot hennes bröder. Paret har 4 barn tillsammans. Han är den kongressledamot som framträtt flest gånger i den konservativa nyhetskanalen Fox News. 565 gånger sedan 2017. Ja, vad ska man säga egentligen? Det verkar ändå, antingen så är han ju en riktig jävla lögnhals alltså. Eller också är han nog en riktig jävla helylle kille. Han är ganska svart eller vit den, ja. Det tycker jag. Han är nog det ena eller andra. Ja, de försöker ju få han det, men han har brottat och haft det som sagt. Och jag håller på med unga. Ja, du kommer ihåg. Ja. De försöker ju få han det. Han håller på att äckla sig med brottarbarn och sånt. Ja. Men det flyger ju aldrig. Nej. De kom ingenstans med det. Nej. Ja. Och vad ska man säga med dem? Ja. Jag tycker det är lite cool att prata ner brorsorna för att komma åt bruden. Ja. Det är lite bra alltså. Ja, fan det är det. Och igår då kom den här Sverige nära nytt militärt samarbete med USA. Och det där den togs ner eller trycktes undan i Svenska Dagbladet på ett märkligt vis. Och det kan man nog förstå faktiskt ur perspektivet av den här införda proposition 74 som handlar om hjälp med delar av den svenska förvaltningen, statsförvaltningen alltså. Mm. Det är helt otroligt märkligt det här faktiskt, förstår ni? Jo, så här låter det. En nollgradig oktobermorgon i Boden utanför regementet drar svenska officerare motorvärmarkablar till sina rimfrostiga bilar. Bredvid dem står en 4-stjärnig amerikansk general och en huttrande stabsadjutant i sina
tunna sommarkängor. Kylan har betydelse för de beslut som snart kan komma att fattas på andra sidan Atlanten. Era soldater har större erfarenhet av kallt klimat än våra, säger general Daniel R. Håkansson på sin kaliforniska västkustdialekt. Hans röst väger tungt när USA ska avgöra hur Sverige ska släppas in i det nya militära samarbetet State Partnership Program, SPP. Som namnet antyder har general Håkansson både svenskt och norsk påbrå. Han är dessutom det amerikanska nationalgardets högsta chef och därmed en nyckelperson i det militära samarbetsprojektet. Det amerikanska nationalgardets högsta chef alltså. Det är de där som egentligen bara ska verka i USA. Men de kan samverka med Royal Marines eller med marinkåren alltså. Inte Royal Marine, det är mer engelskt, ganska sjungligt sådär. Sverige ansökte om att få gå med i det här SPP i alla fall i våras i skuggan av den mer omtalade NATO-processen. Lustigt nog alltså. Amerikanska national... För säkerhets skull. Ja, visst. Jag anar inte vad konstigt alltså. Amerikanska nationalgardets högsta chef Daniel Håkansson träffade svenska arméchefen Johnny Lindfors i tisdags. Ja, US National Guard är den äldsta delen av USAs krigsmakt. Nationalgardet brukar ibland kallas för landets reservarmé och är uppbyggd med frivilliga soldater ungefär som det svenska hemvärnet. Märkligt här. Ja. Det är det hemvärnet som alltså amerikanska marinen är och utbildar på. Den starkaste delen av hemvärnet och det svenska hemvärnet, det är ju den här veteranavdelningen, de som har gjort FN-tjänst och så och är med i hemvärnet då fortfarande i det här, det är ju de som har så att säga mest reguljär vana, så kan man säga, och där gäller det ju att man har så att säga en nyckelfunktion när det gäller att hålla, vad ska man säga, rågångarna klara mellan politik och vad en militär egentligen bör pyssla med. Så kan man säga. Och då är det tur att den här vanliga soldaten är just chefer där. Det är tur. Ja, det är tur. Ja, det måste man ju säga. Det är omständigheten som kommer till förfrågan. Det är tur. Ja, men det är tur. Det är tur samt. Ja, jag säger det. Det är tur som fan liksom. Ja. Det skänker hopp. Ja, men organisationen är en fullstor militär styrka på över 400 000 man i USA alltså, som lyder direkt under amerikanska delstatsguvernörerna. Gardisterna har ett eget flygvapen och trupperna kan sättas in utomlands också då. Därför fick nationalgardet huvudrollen när State Partnership Program startades på 1990-talet. Och för 30 år sedan var målet utökat samarbete med forna öststater som inte kunde få eller ville bli NATO-länder direkt efter Berlinmurens fall. Alltså på något vis hade man redan då från amerikansk sida, eller kanske från Arsenalsgatans sida, man vet ju aldrig, tänkt sig att man skulle kunna utöva ett visst politiskt inflytande i de här länderna, kanske alltså. Och de östeuropeiska länderna erbjöds istället för samarbetsavtal med nationalgardets utlandsstyrkor, alltså istället då samarbetsavtal med nationalgardets utlandsstyrkor för att knyta dem närmare väst alltså. Flera av partnerländerna från 1983 idag fullvärdiga NATO-länder och SPP har fått en bredare målgrupp än Östeuropa. Det finns numera 100 partnerländer i världen med Norge som den nyaste medlemmen. Men merparten av SPP-länderna står helt utanför NATO och därför lyftes ett svenskt SPP-inträde fram som alternativ efter Rysslands angrepp på Ukraina i februari 2020. Märk väl nu, alltså, här, nu står det Rysslands angrepp, inte fullskaliga invasion. Ja, men sen jag läste fullskalig invasion förut, eller då någon annan svensk. Ja, alltså, ja, hotfande, men lägger absolut märke till det. Ja. Den formella ansökan om inträde skickades in till USA i april i år, säger försvarsminister Paul Jonsson, moderat. Syftet var att skapa bättre förutsättningar för att
få stöd av USA i händelse av kris eller krig. SPP-ansökan skickades iväg 11 månader efter Sveriges NATO-ansökan, i tysthet skulle man nästan kunna säga, och kommunicerades aldrig lika öppet, nej, det kan man säga, enligt försvarsministern som var medveten om det här förhållandet, alltså, av någon anledning. Han ser SPP som ett naturligt och okontroversiellt komplement till NATO-inträde. Mm. Hur länge sedan var du skickad in NATO-ansökan? Det är bara drygt ett år sedan. Ja, jag vet inte. Kommer inte ihåg. Det är inte så länge sedan i alla fall. Och det ska ses som ett uttryck för Sveriges fördjupade samarbete med USA, där vi går från att vara partner till att bli allierade i NATO. Det kan ta 1-2 år till att få SPP-ansökan godkänd, men processen är igång, säger Pål Jonsson. Sverige har klarat hälften av SPPs ansökningsprocess efter general Håkanssons besök i Boden, uppger hans stab. General Håkansson är av liknande uppfattning och tror att SPP-beslutet kan fattas redan nästa år. Han landade i Sverige tidigare i veckan för att utvärdera om Sverige kan släppas in i partnerprogrammet. I måndags träffar Håkansson regeringen och försvarsledningen i Stockholm. SvD intervjuade honom på tisdag när han besökte flera regementen i norra Sverige. Att Boden hamnade på den amerikanska toppgeneralens att göra-lista var ingen slump. Förmågan att verka i arktisk miljö är något som vi i USA bedömer som allt viktigare. Ett partneravtal inom ramen för SPP ger oss en möjlighet att öva tillsammans med era styrkor som har större erfarenhet av kylan än vi har, säger Daniel Håkansson. Och vad får Sverige ut av det här partnerskapet då? Våra länder är snart NATO-allierade och vi ser fram emot att ni blir fullvärdiga medlemmar. Det betyder också att ni måste kunna arbeta i storskaliga militära operationer på divisionsnivå eller i större armékårer. En division är runt 10 000 soldater och Sverige har inte haft så stora militära förband på många år. Alltså, typ fördelningar alltså då förr i tiden. Försvarsmakten är indelad i betydligt mindre enheter på bataljons- eller brigadnivå. En svensk bataljon är ungefär 1000 personer och en brigad är ungefär 5000. Brukar vi hålla det till mellan tummen och pekfingret då. Att utveckla ett fungerande fungerande divisionsledningsförmåga är en av de saker nationalgardet erbjuder Sverige hjälp med, främst genom att börja öva tillsammans. Det vi ser i Ukraina just nu visar att världen är på väg tillbaka till storskaliga militära operationer igen, säger general Håkansson. Ja, kanske det. Nationalgardet har 8 armédivisioner och egna flygstridskrafter. De kan leda militära operationer från bataljons- till divisionsnivå, och det är en av de förmågor Försvarsmakten behöver, enligt svenska Försvarsmaktens arméchef generalmajor Jonny Lindfors. Sverige är en liten nation och kommer aldrig ha råd att ha allt vi behöver. Det brukar sägas att man idag behöver kunna verka från skyttegraven upp till rymden. Den förmågan har vi inte, men det har USA, säger Jonny Lindfors. Norge gick med i SPP i februari. Finland har uttryckt samma intresse men har inte ansökt formellt ännu då. General Håkansson träffade finska försvarsrepresentanter dagarna innan han besökte Sverige. Han tror att båda länderna har goda möjligheter att släppas in som partners i SPP oavsett hur det går med den svenska NATO-processen. Ja, precis ja. Mm. Den behövs inte riktigt då med avseende på proposition 44 nu. Den nu gällande lagstiftningen i det här. Norge, Sverige och Finland är de tre länder som står öga mot öga med Rysslands arktiska styrkor runt den strategiskt viktiga Nordkalotten. Pappersarbetet är klart, Sveriges SPP-ansökan är inskickad och vi arbetar för fullt med att få den granskad till nästa år, säger general Håkansson. USAs nationalgarde är uppdelat i ett 50-tal olika underorganisationer, minst en för varje delstat. När och om den svenska ansökan godkänd kommer en av delstaterna att utses till Sveriges systerorganisation i USA. Får jag komma med ett förslag på en lämplig stat? Aldrig i livet! Okej. Okay. Så här. Ja, New Sweden kanske, ja. Ja, jag vet ju inte. Jag tror det är dråpligt alltså. Ja.
Men det står faktiskt här, så här, vilken stat det blir är inte klart än. Det står ju det. Mm. Och det står också att med så mycket kan jag säga att det kommer inte bli svårt att hitta en delstat som vill bli Sveriges samarbetspartner. Det pågår snarast en tävling mellan dem. Alla vill arbeta med Sverige, säger Håkan. Alltså. Ja, det är ju vår pappis. Vad kan det där innebära egentligen, tror du? Ja, det kan inte jag innebära något annat än att de tycker väldigt mycket om oss allihop. Det är inte alls så att det finns giriga delstatspolitiker som känner att nu kan vi tjäna en hacka på dit lite internationella storbolag liksom. Ja, du tänker så, ja. Mm. Som sagt, nationalgardets grundades som en frivillig milisstyrka för hemförsvar på den brittiska kolonialtiden. Det består idag alltså 440 000 frivilliga deltidssoldater, det är lite hemvärnet alltså, indelade i 54 självständiga organisationer. Dagens US National Guard har två försvarsgrenar, armé och flygvapen. Det här är ju på hela taget inte någon särskilt offensiv militär verksamhet. Alltså, den är liksom gjord för att försvara, helt enkelt. Inte anfalla. På så vis alltså. Och det kan man ju säga, det är en ganska bra poäng med försvar. Tycker jag. Det är ordet säger liksom att, no. Ja, det verkar måste ordet liksom ligga sig före i prioritetsordningen sådär, va? Ja, jag kan tycka. Ja, men så. Ja. Jaha, verksamheten leds av en central myndighet som heter Nationalgardesbyrån, och varje delstat har ett eget nationalgarde under guvernören. Kalifornien är störst med 24 000 och därtill finns fyra garden placerade i huvudstaden Washington, i Guam, Puerto Rico och Jungfruöarna. Styrkorna kan sättas in både på hemmaplan och utomlands. De har använts vid som räddningsmanskap i naturkatastrofer, som polisstyrkor vid terrordåd. Ja, och som understödsförband i USAs militära operationer utomlands alltså. Ja. Men du, är inte det lite speciellt alltså? Polisstyrkor vid terror då? Mm-hmm. Vad känner du när jag säger så? Att det är något organ. Men det låter inte som det. Inte minst i det här landet. Ja, faktiskt. Mm. Ja. Mm. Och, nej, jag tror det blir spektakulärt så det räcker att bli över. Ja, samverkan. Någonting utöver distraktionsbomben. Mm. Och försvaret har ju skickat en samverkansofficer faktiskt från operationsledningen då, eller OPIL som det hette förr då, till polismyndigheten i Stockholm. Mm. Och syftet är att vara en länk mellan myndigheten och på så sätt säkerställa att polisen får bästa möjliga stöd utifrån rådande förutsättningar. Ja, det här måste väl ändå sitta ihop allt det här, tror du inte det? Jag tror faktiskt det. Det gör jag. Ja. Jag har oerhört svårt att se att det skulle vara frikopplat från varandra på något sätt. Ja. Ja. Jättekonstigt alltså. Och inte bara det. Ja. Det jag kan och det kan du med, koppla det vidare ännu längre om det. Vi kan koppla upp ännu mer så. Ja. Men frågan är om vi ska börja med det nu eller vill du det? Så gör vi det. Nej. Det är inga så. Nej, jag tror vi pratar lite om toppmilitärer och hans hustru. Ja, och som anhölls i tisdags där med flaskan. Det skulle ju också kunna kopplas ihop med detta. Ja, det är väl lite grann det som är poängen. Hon jobbar ju då enligt SVT då på Försvarsradioanstalt. Det här läcker så konstigt också. Ja, man vet inte. Och det skulle ju kunna vara det skulle kunna bli en riktig vattendelare när det gäller trovärdigheten av militära analysers saklighet alltså. Det skulle kunna komma och visa sig att det har varit lite
vad ska man säga, det har varit ett avspänt förhållande med många analytikers förhållande till att beskriva verkligheten, alltså. Löst och ledigt skulle man kunna säga. Freestyle. Men lite grann alltså. Ja, freestyle. Ja. Nej, det vore ju väldigt olyckligt om det här. Ja. Ja, det vore ju väldigt olyckligt om det här visar sig vara en medialt känd militär analytiker. Mm. Då blir det jävligt speciellt här, så. Och åklagarna begär då tillstånd att ålägga båda misstänkta med fulla restriktioner, samsittning och gemensam vistelse, ta emot besök och elektronisk kommunikation och försändelser i form av brev och annat. Det är fulla restriktioner nästan, alltså rakt av. Ja, och kvinnans advokat Christer Stare skriver ett mejl till SvD att hans klient begärt häktad, och han har inga kommentarer i det här ärendet överhuvudtaget. Och här kommer något, så. Och SvD söker den misstänkte mannens advokat. Och det är inte vilken jävla sketadvokat, det är själva Thomas Olsson. Ja. Ja, det ringer ingen klocka här, och är dåligt. Men herr Olsson, han dyker alltid upp när, ja, som, han är nog inte sådär överdrivet 100 ansedd hos den djupa staten. Däremot så har han ett jävla högt anseende på väldigt många håll, alltså. Mm. Det låter mycket. Och där kommer herr Olsson inseglande. Han sa på torsdagen till ETT att mannen nekar till brott, alltså. Det jag kan säga är att min klient förnekar bestämt de här misstankarna. Det är hans uppfattning att det inte finns någon grund för dem. Nej, det är ju det, alltså. Men vänta nu, han Thomas Olsson, det var han som ställdes upp också lite grann här mot han och Bosse, heter han någon gång. Ja, och sen har du den här. De två hit. Ja. Mm. Ja, det här är speciellt, alltså. Och sen har vi då, vad heter det, en Bonnesens försvarsadvokat också. Mm, Bonnesen, hon var nog med på båten rätt länge, och det var nog det. Det tror vi nog. Och advokaten i sig har skrivit massa märkliga böcker om, ja, allt från Ivar Kryger till jag vet inte vad, jag höll på att säga, men ja. Ja. Så det är, ja. Mm, jättekonstigt. Ja. Den anhållande mannen har flera nyckelpositioner i försvarsmakten både i Sverige och utomlands, och bland annat i Ryssland. Han, en av de här lökarna som är väldigt mediala, han har ju varit i Ryssland i alla fall. Och hans fru jobbar väl någonstans inom säkerhets, ja, klustret. Ja, vi får se alltså. Det ser ju konstigt ut det här, alltså. Men att Olsson, det ser ut att kunna bli så mer. Att Olsson är där, det innebär ju att då är ju det här någonting mera. Det kommer någonting mer i förlängningen av det här. Faktiskt. Jag tror att den svenska militärens roll kommer att stöpas om i sin nuvarande form och tappning. Jag tror att det kommer att göra med det amerikanska hemvärnet. Mm. Sådär. Undrar om det finns någon delstat i USA där det finns mycket svenskt inflytande kvar, eller sådär på något vis. Jag undrar om det är det du tänker på när du säger att du har en idé om vad det kan vara. Ja. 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 Den svenska befolkningen kanske borde ha en maktdelningsprincip, tror du det? Att stå på. Det tror jag. Det tror jag en bra idé. Ja. Ja. Faktiskt. Ja. Och sen konstitution. Kanske det är ett ovillkorligt avtal, alltså, som gällande, eller ett ovillkorligt gällande avtal. Gällande, det sägs ju att det finns. Det sägs ju att det finns samhällskontrakt. Jag har ju fan aldrig sett någonting. Nej. Visa mig en konstitution så... USAs konstitution kan jag tänka. Det skulle jag kunna acceptera som ett samhällskontrakt. Det kan man säga är ett samhällskontrakt, ja. Ja. Men så, det kräver ju också då maktdelningsprincipen, så är det. Ja. Men vi har ju ett samhällskontrakt ändå på något vis som ingen riktigt vet vad det är för något. De säger det. De säger alltså det. Hur kan det komma? Man kan säga att det är spurt. Ja. Det är språkvårdat. Ja, det verkar som det är, alltså. Det är huvudgrå.
Ja, det kanske var därför de lanserade att vi hade det, för att vi inte hade det. Skulle kunna vara så. Så ingen skulle komma på den idén att men det lite som yttrandefrihet. Nej. Det går ju definitivt inte med regeringsformens första där, att all offentlig makt utgår ifrån folket. Det är... Åh, nej, den är fantastisk. Det är sex ord och jag har tre kraftiga invändningar mot de sex orden. Det är helt hur fan de har lyckats alltså. Ja. Helt otroligt. Och till det kommer alltså samhällskontrakten, ja. Visa på en jävla organisationsförmåga. Ja, de har byråkratiserat bort mycket logik i tillvaron för många människor, det kan man säga. Faktiskt alltså. Exakt, då det krävs en hyfsad organisation för att få terrorism och växa till sig. Ja. Och... Men nej, det är jättebra om folk faktiskt funderar lite grann på vilken jävla grund ett samhälle ska... Ska vi ha några lagar och regler? Och inom statsvetenskapen talar man om begreppet maktdelningsprincip som något som innebär att den offentliga makten konstitutionellt fördelas mellan olika maktpoler då, eller då den verkställande, den lagstiftande och dömande makten i de sammanhangen när det gäller USA. Alltså, det är väl ingen dum idé att ha på det viset. Alltså. Maktpolerna ska sedan uppväga och utöva kontroll över varandra i syfte att motverka maktmissbruk och korruption. Nu har ju inte vi så, och därför har det blivit extra viktigt då att vi inte har någon korruption och såna här grejer, eftersom det är just precis tvärtom att vi har det. Det är som allting är byggt baklänges. Och jag vill inte höra talas om det här med att det är en brott mot grundlagen. Alltså, vi har ingenting i botten alltså. Mm. Vi har kalanka, lekstuga, trams och travel. Och dessutom så jävla moraliskt havererade jurister. Så inte någon av lössen har haft ryggrad eller kuk nog att ställa sig upp och säga ifrån, alltså mitt åt för helvete, rättning, mitt åt, gör om, gör rätt alltså. Och dessutom i skyl då bakom ett humanitärt stormaktskap och med jordens första centralbank och ledande per capita i vapenförsäljning. Alltså man kan inte hitta på det här skiten alltså nästan. Jo, om man vill exponera och fälla det 30 år framåt. Och så kan man hitta på så. Mm. Annars inte. Nej. Faktiskt. Ja. Samtidigt så är det ju sant som det är sagt. Alltså, ju lögnen är tillräckligt stor så upprepar den till imorgon. Så. Ja, det här är ju liksom tider. Ja, det här... Det hade varit jävligt bra om folk hade förstått att lagar och regler är alltså gjorda för att hålla systemet på plats. Mm. Och systemet är alltså direkt människofientligt. Mm. Och sen därför måste man fundera på de här sakerna. Ja, och nu börjar det fladdra upp då i olika sammanhang. Det här med Sidney Powell och valet. Och man skriver i svensk press idag att hon erkänner då, och det här är otroligt märkligt alltså, hon erkänner alltså några förseelser som innebär då penningböter och något villkorligt sådär. Och det innebär också att hon måste vittna. Ja, det tror jag inte. Det kan man säga, men det är nog själva poängen i det här. Men vad fick hon istället då när hon erkände det här? Det var ju naturligtvis en wheeling-dealing-grej. Och där fick hon alltså bort ett gäng grova förseelser där man kan säga så här att där var det inte exakt penningböter i straffskalan. Hon fick ju bort ett antal sådana här då. 7 stycken noga räknat tror jag det var. Och då undrar ju vän av ordning, vad var det för jävla åklageri som gör det där bytet? De råkade ta med de svårartade brottsligheten som, alltså, och sen bytte hon bort. Sen erkänner hon då de här ynke-pynke grejerna. Lite Hunter Biden-stup. Och vad händer då? Och hon lär ju aldrig behöva liksom omaket att krypa in och sådär. Det är ju redan klart då. Ja. Och vad händer om det
visar sig att det var valfusk då. Hur ser det ut då? Ser man domaren har... lite dum ut? Ja, och åklagerit då? Och, ja, och... ser inte bättre. Nej, det blir inte så bra. Det blir... man kan väl bara säga, man kan bara helt enkelt säga, om det bevisas att det var valfusk, då ser det jävla dåligt ut för hela... Ja, och vad händer då med de här straffen hon har fått? Ja, då måste ju naturligtvis efterskänkas, antar jag. Ja, och om det skulle visa sig att det har varit så, då blir ju Donald Trump president igen. I någon mening. Ja. Mm. Ja, och då kanske han kan benåda henne för att vara schysst då. Ja, eller så är han sur på henne och låter henne sitta inne, för han är en jävla till spok. Ja, jag vet inte riktigt hur det där fungerar. Men alltså, jag, ja. Ja. Jag undrar om det handlar om folkbildning kanske. Skulle kunna vara så då. Att byta grov brottslighet mot ringa förseelser från åklagarsidan, det är inget styrketecken. Och det handlar ju också om att faktiskt gå den rättsliga vägen. Ja, man kan säga så här, ska sånt här dagtingande handel verkligen inrymma sin rättsstat? Ska den kunna hålla på det här viset? Ja, det kan man ju inte säga liksom. Hon erkänner ett snatteri och slipper ett mord liksom. Mm. Vad fint. Vem säger nej till en sån deal? Ja, vad konstigt. Dödsstraff eller penningböter, ja, låt mig tänka. Ja. Och man skulle nästan kunna säga så här, det känns som att det ligger i farans riktning, att det här är ju inte så, det är varken domare eller åklagare som har bestämt det här, det är Sidney Powell som har bestämt det här. Det är Sidney Powell som är den bäst skickade att hantera en rensning av det amerikanska rättsväsendet. Så är det nog, ja. Det var liksom klart redan från början. Och Erik Heisel, han föreslår då så här att jo, det var nog så att det var då Sidney Powell som bestämde här. För som han påminner sig, säger han så här, sa hon inte också något i stil med jag ska sätta fast varenda en? Jo, för det gjorde hon faktiskt. Eller hon, det gjorde hon faktiskt. Release the Kraken, sa hon också. Ja. Utan att förstå vad hon sa, så hon sa, hon visste inte på Kraken. Hon, nej. Nej, hon bara säger saker utan att ha koll på vad som kommer ut på henne. Antagligen. Men en del måste bära bajshinkar, det bara är så alltså. Och så. Wolfgang, och han är i den schatteringen alltså. Och han gnäller och skriar i falsett nästan nu. Klarar Trump detta, då är demokratin död. Och den här är värd och en viss... Ja. Man ska inte säga att man kan skratta hånfullt, men i alla fall, det är gälla toner. Ex-presidenten Donald Trump har nu 4 åtal hängande över sig med totalt 92 åtal. Aj. Och om republikanerna ändå utser honom till sin kandidat 2024 och väljarna röstar fram honom, då är den amerikanska demokratin död. Är inte de en republik då? Nej, den amerikanska demokratin, säger då Wolfis. Här, alltså. Han kanske vet, ja. Då säljer sig USA till länder som Ryssland och Turkiet, där folk har röstat fram ledare som vill göra sig själva till envåldshärskare. Åtalet alltså är... denna jävla demokrati som tillåter folk att rösta fram sådana svin, är ju helt... Åtalet i Georgia är kanske det farligaste hittills för Trump, där han själv står för det viktigaste beviset på hur han på ett bedrägligt sätt försökte ändra utgången av presidentvalet 2020. Hans samtal till Georgias valansvarige Brad Raffensperger är redan en klassiker. Donald Trump. Ja, en redigerad sa, nu lyssnar man på hela, så man faller ihop totalt påståendena. Donald Trump låter som en maffiaboss när han uppmanar partikamraten Raffensperger att hitta de 11 780 rösterna som krävs för att Trump ska kunna utropas som segrare i Georgia. Alla hör hur Trump försöker pressa Raffensperger att göra våld på vallagarna. Jag har aldrig hört ett så tydligt exempel på försök till politisk utpressning. Tänker att många har hört då? Ja, men tänk er att statsminister Ulf Kristersson efter nästa val ringer upp chefen för valmyndigheten och kräver att den ska hitta de röster som krävs för att han ska kunna sitta kvar som statsminister. Ah,
Vi har ju inte liksom, vi kan ju inte leta eftersom vi inte vet vem som har röstat. På det viset alltså. Det finns inget behov av att ha en sån nådeurgång i det här landet. Det löses på annat. Vi har ingen spårbarhet på valsedeln. Det kanske man ska tänka. Kanske... Men vi har valintegritet. Nej, det har vi inte. Vi har ingen valintegritet. Just därför. Ja. Ja. Det är en fullständig orimlighet i en demokrati som gränsar till det ofattbara. När Trumps telefonsamtal blir offentligt visar han varken på ånger eller skuld. Tvärtom karakteriserar han samtalet som perfekt. Samtalet är bara en detalj i en omfattande komplott inom Trumps närmsta krets för att ändra valresultatet i Georgia och ett antal andra delstater och därmed råna Joe Biden på en rättmätig seger. Skulle Trump dömas i Georgia kan han inte benåda sig själv eftersom det handlar om ett delstatsbrott. När Trumps telefonsamtal blir offentligt visar han varken ånger eller skuld. Drygt ett år återstår till nästa presidentval i USA. Mellan nu och då kan Trump tvingas genomgå 4 rättegångar varav 2 handlar direkt om hur han har försökt våldta den amerikanska demokratin. Rättegångarna blir i själva verket en integrerad del av Trumps valkampanj där han kommer att framhålla åtalen som ett bevis för en häxjakt som han hävdar pågår mot honom. Ja, det är väl som så. Ja. Det är ju rätt. Det är rätt så. Ja. Alltså. Och det lär ju visa sig. Är det någon som inte ser att det är så eller? Jag vet inte. Ja, i en fungerande demokrati hade han talat för döva öron. Ja, eller bland en skock idioter så talar man också för döva öron. Då gäller det att vässa pedagogiken helt enkelt. Mm. Och demokratin är det system där 2 idioter kan rösta ner ett geni. Det ska man aldrig glömma. Nej. I USA talar Donald Trump inför fullsatta idrottsarenor och en jublande publik. Alltså det är bara idioter i USA anspelar då Wolfgang på här. För de spelar ingen roll hur många gånger Trump åtalas. Trump är Gud, han är oberörbar. Ja. Eller också går det inte bara med lite löst hållet allmänt skitsnack. Det måste faktiskt, hur många gånger har han åkt fast då? Det har inte saknats åtal i alla fall. Det kan man inte säga, va? Nej. Nej. Har han, nog, men... han är grundligt genomgången, han och hans liv och hans papper. Av skattemyndigheter, av Department of Justice och... Ja. Ja. Jag har sagt det förut. Rasha och ja. Ja, det är ju konstigt alltså. Och allt det var bluff och bo. I en normalfungerande demokrati... Vilket som helst alltså, så hade det varit en omöjlighet. Trump hade inte haft en chans. I november nästa år får vi svar på om USA fortfarande är en fungerande demokrati. Vi får hoppas att det är en fungerande republik helt enkelt. Finns det tillräckligt med amerikaner som sätter lagen framför den egna politiska uppfattningen? Svaret är långt ifrån självklart. Trump leder överlägset opinionsmätningarna bland de som försöker bli det republikanska partiets kandidat. För varje åtal har hans ställning stärkts. Mycket kan visserligen hända fram till primärvalen drar igång i februari. Men som läget ser ut så nu så krävs det en politisk tsunami för att Trump inte ska bli partiets kandidat. Då återstår nästa hinder att övertyga en majoritet av amerikanska folket, inklusive demokrater och oberoende väljare, att lägga sin röst på en åtalad, kanske redan dömd presidentkandidat. Inte heller det ser i dagsläget ut som en orimlighet. I nationella mätningar är det dött lopp mellan Trump och Biden. Nu säger jag... Ja, nu säger det inte allt om det verkliga läget eftersom det amerikanska valsystemets konstruktion gör att segern måste vinna ett antal stora och omtvistade delstater. Men bara det faktum att Trump har en klar chans att än en gång få flytta in i Vita huset är en pinsamhet för USA och ett bevis på hur skakig den amerikanska demokratin blivit sedan Trump gavs in i politiken. När Putin gavs in i den ryska politiken blev han snabbt populär och folkkär. Nu har han långsamt börjat montera ner demokratin och eliminera politiska motståndare, så fortsätter en majoritet ändå rösta på honom.
Och detsamma gäller Turkiets president Erdogan. Han presenterade sig som en demokrat och blev snabbt populär. Nu när han börjar knyta allt mer makt till sig själv, ta kontroll över domstolarna och media, så ja, fortsätter folk ändå att rösta på honom. Och det enda som är tråkigt här är att de inte tar upp Xi Jinping. Alltså. Ja, det jag tyckte var roligt. Ja. Eller Wolfgang. Ja. Då hade han kunnat få en bild där. Ja. Nu står det USAs tidigare så stabila demokrati i samma läge, eller inför samma läge. Ska först republikanerna och sedan amerikanska folket rösta fram en i vissa kretsar populär politiker som visat att han vill inskränka demokratin och göra sig själv allt mer allsmäktig. I vågskålen ligger inte bara amerikanska demokratin utan voilà, hela den liberala världsordningen. Jag undrar vad gränsen går mellan en fungerande och en icke-fungerande demokrati. Det kan man. Ja, jag vet inte. Ja, jo, alltså men vad ska man säga? Wolfgang, han är en säck med skit som inte gör annat än ljuga. Men med det sagt så, men det står ju saker här som man får läsa nu och tänka lite själv. Men med det, ja, tänk om det finns människor som verkligen tror att det är som Wolfgang säger. Kan det verkligen finnas? Ja, jag vet. Det finns några tyngdlyftare faktiskt som tror det på allvar. Alltså. Som, seriöst alltså? Att Wolfgang, nej, jag vet inte. Det är så jävla dumt som man... Ja, jag vet faktiskt inte om det är på allvar. Alltså. Men jag är inte utslutet det. Alltså. Det ser mörkt ut. Det ska man göra. Det ser mörkt ut på sina håll. Alltså. Det är ju... Ja, det är faktiskt så. Jaha. Och Gardell vill se krigslagar, det är inte Jonas vi snackar här som heter Jon efter pappa alltså, utan det här är Gardell då, Christer. Finansgardell. Ja, finansgardellen ja. Och ja, det är en hemsk utveckling att Sverige skulle bli det mest gängkriminella landet i Europa. Det trodde vi inte för 15 år sedan, säger finansmannen. Och ja... Konstigt. Vilka ligger? Ja, jag vet inte. Alltså, det här med gäng och klaner som enskilda intressen i samhället. Hur stort och mäktigt ska ett gäng få bli då? Är det ingen risk att det här gänget börjar stifta lagar förr eller senare genom att korrumpera den politiska processen? Köpa politiker alltså? Man vet ju aldrig. Ja, men det här med bil. Det kanske bara händer på film så. Ja. Ja, det vet ju inte jag heller naturligtvis. Alltså, men, nej, men det kan det vara det ena eller det andra. Ja. Och vad ska vi säga? Andreas Cervenka förenklar där alltså. Ja, har om det var så väl ändå. Ja, men det var inte. Men så var det lite skojigt. Ja, fan, det var ju roligt. Ja, ja, visst alltså. Men sen, med han Gardell, fan, det verkar vara ett tema nu bland de här för Börje Brygga, vet du. Han har också gått ut och varit orolig över gängkriminalitet. Ja. Och Investors vd, Forssell, ja, han är också orolig. Ja, han avgår också. Det verkar... Han avgår, ja. Ja. Det så. Men ja, det verkar trenda i dem. Ekelångerna, att det där med gängkriminalitet, det är fan gängbrott. Mm. Man kan tänka sig. Ja. Jaha, jag hade lite hälsomys med Anna igår kväll. Och, det hade du. Ja, det förflöt bra. På alla sätt och vis. Jag har inte hunnit lyssna på det. Jag ska försöka få lyssna på det här. Jaha, och Andreas Cervenka lånar... upp till 600 000 kronor här ikväll, Andreas. Och alltså, alla har väl märkt nu att de här intensiteten för folk att ta lån. Och frågan är väl då att om man då tar ett lån så måste räntekostnaden för det här lånet belasta den redan cirkulerande penningmängden då. Så blir det ju, eftersom den kostnaden inte skapas. Den måste ju tas någonstans. Då får du ju ta oss från det som finns. Det är inte skitsmål. Nej. Och då blir det liksom ett underskott på likviditet där. Det är inte heller skitsvårt att förstå. Nej. Att tar du någonting där så blir det mindre kvar.
Ja. Så är det. Ja, det är mycket märkligt alltså. Faktiskt. Och det är ju lite märkligt då att Cervenka ska skriva en sån här jävla artikel om att det är de här blankolånen. Ja. Det blir nästa finans. Kom igen nu. Allting är ju lån. Han har missat det. Att allting är lån. Nu för något annat. Nej, de är så nej han har ju inte det. Stackarn alltså behöver skriva men och, det. Men att skära upp en hel jävla elefant med skalpell liksom. Det, ja. Det verkar tråkigt helt enkelt. Han måste ha gjort något dumt alltså. Ja, han får skära jävligt tunna. Ja, faktiskt. Ja, och sen hade vi komprimerad folkbildning. Ja, var den bra eller var den ännu bättre? Ja, det var ju bra. Ja, ja. Jag tyckte den var ännu bättre. Ja. Jag tyckte det var klart. Mycket, mycket bra. Som sagt. Ja. Det är det. Var, ja, riktigt lyckat. Folkbildande. Ja, det var det. Mm. Faktiskt, med Troja och allting. Ja. Ja. Vi får tacka Åkesson då framförallt för hans medverkan. Ja. Fint tal han höll här då. Ja, men precis. Jag vet, han kanske ska rädda landet ändå. Ja, precis alltså. Douglas McGregor informerade var det går det tror jag. Och han säger att turkisk presidenten Erdogan har erbjudit sig att medla mellan Hamas och Israel. Men Erdogan själv har varnat för att det här kriget kommer inte liksom stanna av på en vecka eller två. Så där. Det kommer inte att hända. Ja. Turkiet är ett land med mer än 80 miljoner människor och är en stor spelare i regionen. Alltså. Det är de. Mm. På många sätt, både militärt och religiöst och strategiskt, geografiskt. Och, och som sagt, militärt sett så är det man den ledande sunniga arabiska kraften, då, om man ska kalla. Eller sunni muslimska kraften ska vi väl säga egentligen. Mm. Och konstigt alltså. Och i ett regionalt krig kan Turkiet uppbåda ganska rejält med folk och flygvapen och sådana här grejer med moderna vapen. Alltså riktiga vapensystem, alltså inte den här klassiska ökenbeduin-grejen. Alltså. Nej, de har faktiskt passerat det. Ja, faktiskt. Ja. Och Israel återkallar alla diplomater från Turkiet av säkerhetsskäl. Därför. Ja. En annan sak också vad gäller Turkiet är de har ju faktiskt stridsvagnar och soldater också. De har ju varit engagerade i Syrien och Kurdien. Så är det också. Det är nog en viktig, en nog så viktig faktor där. Ja, det kan man nog säga. Faktiskt. Och och då tar Israel hem sina diplomater från Turkiet. Ja. Och de irakiska Hezbollah-brigaderna har officiellt meddelat sitt deltagande i Al-Aqsa-floden då, alltså Al-Aqsa-vågen. Militärrepresentanter för den irakiska Hezbollah-brigaderna Jafar al-Husseini sa att amerikanerna är viktiga medbrottslingar i döden av invånarna på Gazaremsan och därför måste amerikanerna bära ansvaret för de här konsekvenserna. Alltså, han betonar att de irakiska Hezbollah-brigaderna praktiskt taget startade kampanjen från och med igår då med attacker mot amerikanska baser. Information dök upp på telegramkanaler om att Hezbollahs drönare attackerade två amerikanska militärbaser i Syrien samtidigt som Al-Tanf-basen i provinsen Homs och anläggningen vid Konoko-fältet i Deir el-Zor drabbades då. Och ja, det verkar ju lovande det här. Inte för den djupa staten och Israel i nuvarande form och tappning, men ja, det är väl alldeles. Men som vi sa i början, det verkar dra ihop så här. Ja. Mm. Inte minst den. Ja. Någonstans ska det väl också leda till ett ökat kärnvapenflyktshot.
Ja, det ska du, det måste komma upp alltså. Vi måste bilda befolkningarna till dess att de förstår den verkliga innebörden av atomvapnet eller kärnvapen då. Så är det ju. Ja, speciellt värre alltså. Och var får nationalgardet verka egentligen? Ja, de kan alltså verka internationellt också i det här. De får samverka med marinkåren. Inte minst om de har skrivit, skrivit avtal. Och de absolut. Och nu pratar man ju i termer av att vi ska ha liksom en amerikansk del i, eller en svensk del i USA då alltså. Jag ska visa vad som är det. Vi måste åka dit på studiebesök alltså, minst. Många år sedan var USA sist, jag kan tänka mig åka dit igen. Ja, du kan bara slippa ha en svensk flagga på mig. Ja. Då blir man beskjuten liksom. Ja, visst. Ja, det där är speciellt alltså. Netflix höjer priserna efter starkt kvartal. Det är bara för att jag sitter och bladdrar om det där. Ja, kom det i frågan om vi hade fått, fick vi pengar för det? Nej. Nu vore det så väl. Fick gratis abonnemang. Ja, men de höjer inte priset i Sverige. Nej. Men någon skrev att det kan vara för att de gjorde det för ett tag sedan tydligen. Ja, jag vet inte heller. Alltså. Nej, Jaha, och TT säger upp personal. Och de gjorde det. Stort spårpaket där också, vet du. Precis som hos SVT, TV4, Sveriges Radio. Mm. Det går så alltså där, tycker jag, för gammal media. Ja. Och med tanke då på att 80% av det moderna kriget utgörs av informationshantering. Ja. Och den här Forsellen där, han är oroad över gängkriminaliteten också, som du säger. Alltså. Så, han får ju svårt att rekrytera den stackaren. Ja. Var en så här närmast. Ja, jag vet inte. Men han förstår i alla fall så mycket att han måste i alla fall säga fruktansvärd situation för Sveriges medborgare. Ja, men han kan ju lite om dold klanverksamhet, det kan han ju. Verkar det dolda alltså. Tycker jag han borde kunna. Annars är... ja, han har inte fattat mycket av vad han har sysslat med. Nej, men så. Ja, vad är det? Jag har svårt att tro. Och det här angreppet då på det här sjukhuset visar sig då att det verkar ju inte vara riktigt. Det verkar precis som att det är underrättelsetjänstverksamhet som har bedrivits här och att Hamas har varit kontrollerat där och under all evärdlig tid och hela det här bara var teater. Mm. Jättekonstigt ju. Tänk att ingen har sagt något. Faktum är att det finns ju faktiskt folk som har sagt så och ting, men det är så jävla många som har lyssnat på det. Nej. Så är det faktiskt. Ja. Bissau, en stad i Guinea-Bissau, blev strömlöst. Men det var jättekonstigt för dem. Och jag har ABB där som kraftförsörjnings... Ja. Strukturell leverantör. Ja. Konstigt alltså. Och en annan sak som var konstigt, det var ju att det är tydligen ett turkiskt energibolag som de köper strömmen av. Och de ligger ju inte nästgårds. Vad var det? 500 mil emellan eller någonting var det någon som skrev. Mm. Det är också märkligt. Mm. Och sen kommer det här då med Michael Flynn och den här grejen med Q då. Och han är ju då i den fasta tron att det här är en psyop alltså. Ja, och det kan man väl säga, det är klart att det är det. Det är ju liksom... Om något slag så är det en psyop. Ja. Ja. Det är bara frågan om vem som ligger bakom det, men en psyop är det. Alltså, frågan är bara, vem ligger bakom med vilket syfte? Mm. Syftet är inte obetydligt. Pianisten är lite mindre betydligt, men syftet är viktigt. Mm. Faktiskt. Och då får man väl säga så här att han tycker då att man, gör man det här och så har man gjort en stor
Ja, björntjänst alltså. Björntjänst, ja, ja. Och det han ser... Han tycker de har pacificerat folk. Ja, precis. Alltså, de har inte det här svenska drivet som vi har, alltså, att faktiskt snoka vidare. Och det kan man ju säga, så kan det ju vara. Vi har ju vi sitter ju här någonstans med som jag har sagt hela tiden från början, alltså, vi sitter ju lite grann med facit i hand. Det är ju ingen jävel som på allvar får för sig liksom att nej, Wallenberg är nog inte inblandade. Alltså, vi har ju börjat med liksom, då var det ju stenhårt och fick vi nästan säga att de skulle till Gitmo direkt och sådär. Men samtidigt så efterhand så har vi ju vridit om det här lite och vi kan konstatera att de här måste ju varit med på det här, ja, väldigt, väldigt länge. Sen må det vara märkligt annars. Ja. Ja, det går inte. Alltså. Och varför inte? Det är klart de är businessmen. De har ju deals hela sitt liv. Det är sånt annat fram. Mm. Alltså, så är det ju. Det är alltså, livet är ju business för dem. Mm. De är inte mycket misstänkligare. Det är jobbigt att Och sen är det väl också det här med att pacificera folk och så. I USA kan jag inte... Skillnaden, alltså USA har det. Finns det ju faktiskt gräsrotrörelser. Jag menar, de kan gå till sin motsvarighet till kommunledningar och sånt där och faktiskt hitta vettig folk kanske. Mm. Men här, i det här landet. De kan rösta på Donald Trump. Mm. Vad fan kan vi rösta på? Ja, det kan man fråga sig, hör du. Jimmy! Mm. Men på hela taget skulle jag vilja påstå så här nu, att varför gör Michael Flynn det här på det sättet? Jo, det är därför det är nog lite så att säga intern pedagogik, för han är trots allt då gammal general alltså. Och har ett militärt anseende som inte går av för hacker. Och så. Om det är så att det här börjar bli för jävla svajigt i anledning av sådana här som Millie och så vidare. Mm. Då får inte så att säga det bli reguljära entiteter som börjar driva omkring. Tänk bara vilken tråkig historia om en hangarfartygsgrupp får för sig att utöva geopolitiska påtryckningar i en riktig omfattning som mest gynnar fartygschefen helt enkelt. Mm. Mm. Det är en jävla olycklig situation. Det ska man helst undvika. Det ska man helst undvika i det här läget alltså. Och därför får det inte vara det här liksom att militären gör att militären finns bakom, militären kontrollerar och så vidare. Det blir inte heller... Ja, det är inte nu det är läge för oss andra att slappna av. Om det någonsin ska vara alerta och med på bollen så är det fan nu. Ja, men så alltså. Det blir inte mindre så ju mer tiden går, ju mer skit som kommer komma. Och de som säger att vi pacificerar folken, så ja. Om det är så du ser det så är det väl så du ser det helt enkelt. Vad mer kan jag säga? Nej, jag vet inte faktiskt. Och som sagt, Sverige är på väg in i ett nytt militärt samarbete med USA. Och det här ska man inte heller glömma bort. Och man ska inte glömma bort då den här propositionen 74 som gick igenom om det här med förvaltningsassistansen. Och i det här finns det alltså en detalj, och det här glömmer folk också bort, att den svenska militären, den måste man ju så att säga bevara i möjligaste mån under en tid alltså så. Det som inte kan bevaras kan inte bevaras, och det som måste bevaras. Mm. Det är bara så. Mm. Och den struktur som blir liksom, ja, det blir vakanta platser där, men de måste fyllas i så fall av strukturen behövs. Så är det alltså. Mm. Ja. Och jag vet inte, Anna-Lena Laurén alltså. Ja, hon ser ut som en riktig glågris på den här bilden. Ja. Grisar ska inte ha roligt, säger då som Emils pappa. Men Anna-Lena, fy fan, det var elakt av oss. Anna-Lena är fan inte mager som någon jakthund alltså. Nej. Men han sa ju det, Emils pappa. Mm. Nej, han fick körsbär och blev full och sprang och en fyllig gris blev det också. Jajamän, fyllig så. Men å andra sidan sen så tog inte Emil en droppe till i hela sitt liv. Nej, han blev kommunstyrelseordförande istället. Jajamän, och godtemplare. Ja, det går illa för en del. Ja,
Nej, jag vet inte. Alltså, hon fick ju en utmärkt, som blev hedersdoktor på Södertörn av alla förnämliga ställen. Alltså, jag vet inte. Var annars? Var annars? Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga om det här, Conny. Alltså, jag drar mig lite för att... Ja. Nej. Ja, men jag tycker det rullar bra så här, för att det ska vara riktigt jävla tydligt alltså. Ja, men det är väl så, va? Ja, det tycker jag. Ja. Och som jag sa, hon ser ut som en lycklig glad gris där. Ja, alltså. Faktiskt alltså. Toppen. Ja. Lycka till, så här vi. Mm. Ja, det är lite märkligt alltså. Och ja, Janne Josefsson tycker att han och Jan Guillou kan vara åklagare i fallet med Estonia-blåsningen. Ja, det är vilken lysande det är. Ja. Äntligen ska vi förklara lite det. Ja. Inte en Janne så här. Ja, inte en Janne alltså, att två så självkritiska herrar skulle löpa i den djupa statens rännarbanor. Absolut inte alltså. Grindvakternas grindvakter liksom. Ja, visst. Ja, vad ska man säga liksom? Jag kan säga att jag tycker lite bättre om Guillou på ett sätt, för att han tyckte illa om mig en gång. Josefsson, han lurade mig ett tag, så han tycker jag ännu mer illa om. Ja, det blir värre det där tycker jag på slutet. Ja, alltså. Så är det. Faktiskt alltså. Ja. Men Guillou har jag aldrig lurat på, så jag hade skrivit eller sagt. Josefsson tyckte man var lite bra ett tag. Och det visar sig att SSAB har sålt stål till Ryssland hur som helst. Så det verkar som alla de här bolagen, de här globala globalistbolagen alltså, de skiter höger fan i allt annat än vinsten. Det där med socialt ansvar, det är liksom inte... Nej, nej, det är inte det som gäller. Liksom banker och pengar. Det här med evig skuldsättning. Är det en bra grej det verkligen i Sverige? Det? Är det lyckat? Ja, just i Sverige är det, men ingen annanstans. Nej. Ja, jag vet inte. Man måste göra rätt för sig. Men rätt för sig, allting är ju en konspiration. Mm. Nej, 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 nej. Att göra rätt för sig, det är väl att inte göra fel. Och jag tycker det är fel att hålla det här systemet under armarna. Det tycker jag också. Det är människofientligt. Mm. Så inte mig emot, ställer upp och gör rätt för dig, absolut. Och den allmänna opinionen verkar ha bestämt sig, Israel är boven i det här. Men frågan är om Israel verkligen är boven i det här, skulle jag säga. Jag är inte så säker på att Israel är boven. Jag tror att det är som Netanyahu säger. Ja, det tror jag. Och Netanyahu vet som bekant både vem som alltid har styrt Israel och han vet vem som skapade Hamas. Så det han gör nu är att rent strategiskt så sätter han alltså Israel allt längre ut på nattgammal is. Och, ja, USA kan ju inte göra någonting då. Nej, det vet han ju också. Nej, de kan ju inte liksom börja lägga sig i krig utomlands nu utan att ha kongressens godkännande. Ja. Och det kan ju Jim Jordan skjuta upp. Ja, det är roligt vad det verkar. Ja, alltså det känns ju som att det inte nödvändigtvis kommer gå jättesnabbt alltså. Mm, absolut. Eller hur? Och man kan säga, och om det går jättesnabbt och han blir det, så kan du ju tänka så att han sätter sig på tvären. Ja, ändå liksom. Ja. Så det är ju skitsamma. Ja. Ja, det är djupt tråkigt det. Ja. Och dessutom är det så att det finns ett YouTube-klipp med Scott Ritter när han går igenom då, så att säga, hur reguljära... De faktiska omständigheterna när det gäller militär verksamhet. Ja. Och han gjorde med den här. Det var liksom ingenting att diskutera om, att USA skulle kunna hantera, de kan inte vinna ett krig, de kan delta i ett krig, de kan inte vinna. De kan föra krig. Ett krig, alltså man hade då för länge sedan en doktrin om att då kunde man köra 2,5 krig då. Och sen efterhand då, och genom omfördelning av resurser och så vidare, som att kraftsamling då, så kunde man då vinna det halvkrig då, och sen kunde man rulla den här vågen vidare, så att säga. Så man var liksom på 2,5 krigs
nivån då. Nu har man alltså bara nivån att man kan delta, man kan inte vinna något krig utomlands. Så att i det läget då börja ställa upp i Mellanöstern, ja, utanför USA, alltså mot Hezbollah, Hamas och Irans, ja, republikanska garde då. Eller revolutionära garde kanske det heter. Ja, ja, vänta, ja. Och Kuds då hur som helst alltså. Och de har funnits där och grävt ner sig då. Befäst sig alltså. De har slagit rötter. Ja, ja, mm, det kan så man säga. Alltså. Mm. De har gjort det alltså. Men han gör det ändå då på något vis då. Fast han vet om allt det här. Ja, det är nästan som man kan få för sig att han motverkar djupa staten. Ja, nästan faktiskt alltså. Ja. Och om det inte var för att han hade blivit mutad av både Besek då, som köper kärnteknologin från Ericsson, och av ThyssenKrupp för detta Kockums alltså. Ja, det är ju lite dåligt, det är klart. Om han inte gjorde det för att kunna visa att så här gör de. Amen. Och skapa förtroende. Men hur skulle han kunna bli premiärminister där nere utan att ta muter? Hallå? Det går inte. Nej, det kanske inte gör det. Det, ja. Det är väl som i Sverige ungefär. Ja, men ungefär kanske. Ja, här har vi faktiskt aldrig någon annan djupa staten. Eller ja, det kan vi inte säga, för det är ett jävla gammalt land. Ja. Ja, men ja. Det har ju aldrig varit några andra intressen än inte ens i närheten. Egenintresset som har styrt här uppe. Ja. Sen kommer det några så här intressenter med Ulrika och Torsten, satt jag som ingress där bara. Ja, det gjorde du. Jag måste erkänna att jag fattar ingenting. Det är jättekonstigt, förstår du. Mm. Och knarkflygplan kopplas till glasbrukshärvan. Mm. Och ett glasbruk, tror du det går att tvätta pengar på det? Man kan, om du kan sätta på en ny... Om det krisar och hosar. Ja, men inte bara det. Jag tänkte om... Du framställer ju glaser där, och så sätter du på en etikett bara. Och de här blir ju jättedyra. Mm. Ja. Det är etiketten som kostar. Ja, men Orrefors till exempel. Ja, det är så. Ja. Och det är ju den här Torsten Jansson. Som är gift med Ulrika Messing. Jaha, är det Ulrika Messing? Ja, visst. Och han skulle ju starta bordtennisklubb där nere nu också. Se det, ja. Har du sett? Fan vet, fick han inte vara lite Appelgren han fick med sig också? Tror jag. En gammal bordtennisvän, eller? Ja, jag tror det var han. Och han var ju speltorsk, ja, så det räcker. Så är det ju sagt. Jag känner ju inte så. Men, så är det. Men de höll ju på med aktier och riggade priser där också. Det, ja. Jo, det gjorde de, ja. Och det var tillsammans med han ordföranden i Ängby bordtennisklubben där. Just det, de höll ju på med det där och riggade, ja, manipulera aktiekurser. Och satt ju tillsammans ner på den här anstalten där, ja, vid Kolmården där. Mm. Mm. Spelmissbruksanstalten där, ja. Ja. Du tror de riggade de här bordtennismatcherna i Kina? De är rätt glada att spela kineser, vet jag. De är spelglada och bordtennis är en oerhört stor sport. Men du tror inte det var någon riggade matcher där då? Nej. Jo, jag tror ju det. Du tror det. Ja. Men nu visar det sig i alla fall. För ett år sedan dömdes 4 personer till fängelsestraff för grova narkotikabrott efter omfattande smuggling i ett flygplan. Ekot och P4 Kalmar kan nu avslöja att flygplanet betalades av bolag med kopplingar till glasbruksaffärerna i Småland och Orrefors. Det är Torsten Jansson alltså. Ja. Och samtidigt kommer mycket starka reaktioner på uppgifter om kopplingar till det kriminella nätverket Foxtrot. Det sitter ihop med det också. Säkerhetsgrad. Var inte det konstigt? Jo. Eller nej. Både ja och nej. Erik Johansson, han chansar hejvilt där. Han skjuter från höften och blundar. Och han skriver att Torsten vet nog saker, ja, punkt, punkt. Ja, det
Det var en chans, en vild chansning. Det, ja, jag kan säga, jag skulle säga så här, jag tror inte Torsten gör det här med så där särskilt frivilligt. Och han och Leif GW dök ju upp där på en bild också. Jag känner inte namnen, men han får ju GW och se ganska slank och fin ut alltså. Utan att vad det är för några värden i tillvaron som Ulrika Messing prioriterar det, ja men om man säger som så liksom. Det kan man absolut säga. Mm. Ja. Mm. Och som sagt, krig med Iran liksom, det är inte aktuellt alltså. Jag tror inte ens det är aktuellt med så mycket krig med Taiwan. Ja. Nej. Jag tror Taiwans befolkning känner mycket större gemenskap och samhörighet med Kina och Kinas befolkning än USA och Västerland. Det är jag helt säker på. Och de här som ser ut att vara ortodox religiösa judar som stormade Kapitolium och inte blir frihetsberövade eller någonting, det visar sig att de är inte alls judar, inte ens såna här sionister alltså. Nej, det visade sig när de fick frågan om de kunde tänka sig att fördöma Hamas offentligt, så var de tvungna att gå på toaletten. Ja. Då var de inte mycket för, helt enkelt. Det verkar väl vara samma människor som ingick i BLM och Antifa. 6 januari. Ja. En sorts legosoldater kan man säga. Ja, ett par, sorts opinionsbildningsmässigt anpassade legosoldater. Legosoldater utan så mycket militär träning. Ja, men det är ju det. Mm. Faktiskt. Vi får se då om det... Ja, den var ju inte mindre våldsam än det som var på januari 6. Och de som var det, de fick ju hyfsade fängelsestraff. Ja, men sådär alltså. Det verkar inte gälla lika inför lagen i alla fall i den meningen. Nej, det verkar. Det kanske är så. Tror att det är så att Sidney Powell har en uppgift i det här med att kamma till det amerikanska rättssystemet. Det måste väl ändå vara så om... Antingen är du det eller så är hon torsk. Nej, inte så tänker jag inte. Jag tänker väl mera på det här att om nu Sverige har varit i närheten där sedan 1638 var det Mayflower, va? Sen innan USA fanns. Ja, men var det inte 38 tror du var det? 32? Nej, 38 tror jag var. Ja, det var. Det tror jag var. I alla fall innan USA fanns. Ja, precis. Alltså, jag tror det var 10 år innan Västfalska freden. Då måste ju någonstans det ha satt några psykosociala spår i det stackars Delaware alltså. Det är ju trots allt därifrån. Ja, det måste ha. Så det har du nog gjort. Det har du nog gjort, ja. Ja, det är fan märkligt alltså. Mycket speciellt helt enkelt. Ja, mer speciellt än någonsin. Ja. Faktiskt. Vill jag nog påstå. Ja, det är udda tider faktiskt. Och som sagt, det är konstigt att Netanyahu känner till både vem som alltid har styrt Israel och vem som har skapat Hamas. Och så händer det händer, det som händer. Han gör som han gör trots sin vetskap. Då är det ju så. Ja. Och det här med den här IS-gubben som heter samma sak som Patrik på Renewcell som fick gå där han vd. Ja. Det visar sig att han har ju bankkopplingar, de andra två där de har fingrarna i banker. Han var i Schweiz, va, den här Patrik där. Schweiz, ju lite bankkänt. Ja. Just det. Annika Falkengren var också i Schweiz en sväng. Det var hon. Ja, man undrar ju det här. Vad kan de ha gjort? Och Bill Browder som anmälde Swedbank och tog upp hela penningtvätt här var inte ytan.
För det gjorde ju inte svenska finansinspektionen. Gjorde de inte, nej. De var inte först på valet. Nej. Inte officiellt i alla fall. Mm. Och knappast annars heller. Det kan vara så. Ja, men så ja. Ja. Ja, det måste man ju säga är speciellt. Det är helt klart. Men det är lite fantastiskt ändå. Det är det. Ja, med det kära vänner och kära Conny, så har vi gått varvet runt. Och det är väl hyfsat dramatiskt. Och det sitter ihop och det går att sy ihop från hart när alla och möjliga och omöjliga håll alltså. Det är inte mycket kvar längre. Det är helt enkelt inte många masker som saknas. Och som svensk, det blir bara lättare och lättare vad som än händer. Nu vare sig det här landet utomlands så kan vi knyta in Wallenberg på bara några korta steg. De är inte långt borta om man är svensk. Och om man nu tänker sig i den situationen då att man ska göra den här planläggningen från början då kan det ju vara så att man faktiskt tycker att det är lämpligt att ha kontrollen på den här centrala delen rätt mycket alltså. Men det får man ju samtidigt inte tala om då, för att då minskar man ju på möjligheten att exponera rötan då, både för sig själv och för andra. Då kommer man ju så att säga möta kontraåtgärder direkt, så det är ju inget bra. Alltså det som jag brukar säga faktiskt är att artig kall och korten nära kroppen är liksom det ligger mycket i det. Det är det som gäller alltså mest i de sammanhangen. Det är precis därifrån det liksom kommer. Visa inget alltså så. Och ja, förhåll sig sval alltså. Så svårt som möjligt. Ja. Det är ju det med sina egna frustrationer och den egna känslostyrningen. Och när folk får där känslostyrd och ja, det är då. Ja. Det är ju så. Ja, men det är jättesvårt heller och alla vet ju om det. Alla vet ju att vi fungerar mycket sämre när vi är arga upprörda än när vi inte är det. Det är ju så. Det är ju, ingen motsäger det liksom. Nej, faktiskt. Alla är medvetna om det. Ja. Nu går det bra om du blir lite mer medveten om det. Ja, men så. Och nu försvann ljudet på dig. Okej. Okay. Ja, nu är du tillbaka. Ja, det är bra. Hon har klart det kanske. Ja, kanske det kanske. Och ja, vi får väl se. Nu är du borta igen. Du klipper. Okej. Okay. Ja. Och ja, nu hör jag dig. Ja. Sådär, så det är bara. Ja, vad ska vi säga? Det är ju liksom som det är nu. Och det är så. Det amerikanska valet kommer att spela. Ja, det är ju, vi kan säga tack så mycket och trevlig helg. Ja, det amerikanska valet kommer att slå in här och ni ser ungefär hur det kommer att ske. Vi vet att det kommer bli en... ett scare event ska vi säga också. Vi vet att krigstrummorna måste få mullra. Människor måste upp på tå. Och vi har ju liksom lite utplaningsfas i den meningen att vi vet eftersom vi ser här nu. Och i andra länder har de inte en aning om hur bolagskonstellationen Investor drabbas i de här sammanhangen. De kan inte se liksom att Forsell och de känner inte till Investor. Vet inte. När de sitter och säger samma sak att de är nervösa för gängkriminaliteten och själva sitter kopplade då till det värsta kriminella gänget på hela planetens historia. För oss är det ganska givet vad det här är. Men det har ingen större signifikans för andra. Vi har inget att hänga upp det där på. Vi har haft det här facit då så jävla länge så det liknar ju ingenting alltså. Noga räknat från början egentligen och vi bara förstått vad vi skulle titta efter.
Ja. Och en del förstod inte faktiskt vad de skulle titta efter, men de tyckte att det skiter väl jag i liksom. Så länge de inte bryr sig om mig så bryr inte jag mig om dem liksom. Det fanns dem, men det fanns nog också de som försökte och blev stoppade på olika sätt. Så jo, så. Men från allra första början förstod man, i alla fall jag då, att det var, alla saker var inte helt lyckade. Alltså. Men det var inte så att jag tyckte det gjorde så jävla mycket. Jag skett väl i det liksom. Det var ju... Ja, men alltså, vad ska jag säga? Jag förstod ju inte lika mycket om hur att det var korrumperat. Det förstod jag redan innan jag gått ut tonåren. Ja, det är därför jag aldrig röstat. Men jag är samma som du. Skitlar jag i så länge jag kunde ha det bra. Så skitlar jag i det. Då fick jag dem hålla på. Och det är ju inte så smickrande. Nej, det är ju inte det efter. Det är jag väl lite glad över att jag växt ifrån det, tänket faktiskt. Ja, det där är inte så det jättehundra, tycker inte jag. Ja, det är inte en av de minsta bedrifterna jag har gjort. Nej, faktiskt. Inte samma här. Men jag är jävligt glad och jävligt tacksam för att jag får uppleva det här tillsammans med er. Och de människor som kommer till i det här och den, så att säga, samverkande kraft och energi som det skapar. Det är helt fantastiskt. Och med det, kära alla ni, så önskar jag er en fantastiskt trevlig helg. Ja. Så hörs vi senast på måndag, om inte behöver brandkårsutrycka, för ja, det vet vi ju inte liksom. Det ska ju komma ett överraskningsmoment återinfört i militära doktriner. Det ska vi komma ihåg nu alltså. Kanske redan har varit, men så överraskad som vi inte har sett. Det visar sig. Det visar sig. Ja, ha det bästa allihop. Ja, trevlig helg. Hej.